Hallå allihopa, nu är det dags för lite free for all här på Silo. Jag använder mig av Augment Suppressor, Lightweight, Slatterman och Ninja. Och vet inte riktigt vart jag ska på den här banan, för att jag spelar inte free for all så ofta på den. Men jag kör väl på som jag brukar göra, att jag försöker hålla ner ett område och liksom luskar ut vart folk spawnar efter de har dött. Och försöker då helt enkelt spawntrappa en eller två eller tre pers. Och hela tiden försöker hålla mig vid kanten så att jag inte får alldeles för många skott i ryggen. Sen vet jag ju då att, och kolla här först, kokar granaten ganska bra och så, boop, får vi honom där uppe i regn. Så det är tips för er som inte vet hur man ska ta campusen där uppe. Så jag håller mig vid kanten av banan då, för jag vet att lite framför, eller typ i mitten om man spelar Domination, så är det, ligger det vid B-flaggan där. Så är det typ en silo, man kan gå upp för liksom en spiraltrappa upp, och där brukar det alltid sitta folk och campa. Med andra ord, springa i mitten av banan är väldigt, och bara rent, ja, rent allmänt i det området där, springa förbi där på väg upp eller någonting, det är livsfarligt. Så free for all handlar ju så mycket om killstreaks och bevara sin killstreak och så. Så jag tänker då helt enkelt att ja, ta det lugnt här, och här har vi Ninja Pro in action. Så jag hör han klampa i röret precis framför mig där då. Pling, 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 plong, pling, plong, plong, pling, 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 plong. Nej, jag skojar bara, så lätt inte. Men det är nästan så. Det är därför jag tycker om Ninja Pro i Free For All. Det är väl någonting jag har fått med mig från Modern Warfare 2 antagligen. För där var man tvungen att köra med Ninja, för det var ju så jävla lätt att höra folk där. Så man blir ju söndercampad annars. Men i alla fall. Ja, Silo som free for all-bana. Det vette 17. Just den här matchen är väldigt lyckad, och det är, jag vill inte döma den efter en så här lyckad match då, för det kan ju vara lite dåligt. Och där, jag vet inte 17 vad som hände där, men jag hade tur nog att han bara stod still och tittade. Bytte till en, eller plockade upp ytterligare ett vapen, ser inte han bakom mig här förrän nu. Och där, ja, så var det rapid fire och 74U. Helt okej vapen att byta till, tycker jag faktiskt. Och här stannar jag en snubbe för jag, och sen försöker jag ta den killen. Jag trodde att han skulle springa in i det här rummet då, men han sprang vidare. Och jag tog honom där, var beredd och såklart på honom jag hade stunnat. Och brop, så med lite så här guldfiskminne, så kommer man ihåg sådana simpla grejer i alla fall. Och det gjorde att jag fick den. Och här var det bara att campa ut honom med Blackbird. Och som vanligt, jag vet inte ja, vilka som har följt mina klipp en längre tid och så, men jag tycker ju att det är helt okej att campa om det har någon, liksom, något syfte. Jag är inte sån här campers är dåliga, utan det är ju en strategi i spelet liksom. Men sitter man bara på ett ställe hela tiden utan att få kills, då gör man ju fel helt enkelt. Utan det handlar mer om att man campar där man får kills, se till att sitta bakom skydd och så vidare. Och här är det ganska roligt förut. Han, den här killen, han skickar ett sånt gött fan-mail efter och kallar mig fuskare. Och jag vet inte hur han tänkte där, men hoppas han kollar på det här klippet och ser. Jag fuskar inte ett jävla dugg. Jag tycker inte om fuska. Och, men det är en väldigt fin komplimang för att säga. När någon uppfattar det, det är så fruktansvärt mycket ös. Och jag får så mycket kills, så den enda förklaringen för honom är att jag fuskar. Det är en väldigt komplimang. Alltså jag har ju liksom hackat spelet mer eller mindre i hans ögon här. Jag har ju liksom det heter att man förstör det, eller man breakar det liksom. Att man, jag har liksom breakat koden på kod enligt honom. Och tycker han det om mig, då är jag väldigt, väldigt smickrad. Så tack så mycket, tackar och bugar här. Men fuska, nej, lägg ner. Klart att du fuskar, vad det är för fjanteri. Nu är min rival i den här matchen en kille som har hållit jämnt. Han har fått upp shotgunner och dogs. Och så tänker jag, oh shit, nu började det pirra i magen här. Och det var delvis för att det var en nice match från min håll, men att det liksom var en jämn match. Och det var liksom konkurrens, och kolla här nu. Såg honom, tänkte skjuta honom, blev KSR, såg ner till vänster, missar honom. Och så bara, jo, nupp, oh. Kommer en av hans jävla hundar och räddar honom. Ah, och nu börjar det pirra i magen så här. Och den känslan är riktigt god när man får, när man kör online. Det är inte så ofta man får den. Men det kan vara kanske när man är någon kill från Blackbird eller Shotgun eller något sånt där. Eller så när det är, när man ligger neck, vad heter det? Neck to neck heter det väl inte? Heter det? Ja, skitsamma.
vad det heter på engelska. Men det är jämnt i matchen i alla fall. Och jag har hittat orden här nu, men det är lugnt. Ni förstår vad jag menar här, när det är så jämnt så att det liksom pirrar i kroppen på en så här. Ja, ja, va? Host migration då, såklart. Gjorde jag lite skylt så att det blir lättare att hänga med, så man inte sitter och bara, vad hände? Nu warpade han från 2 sekunder. Och så ni är ni med där. Och sen då, så jag var ju inte host, det är också en sån här grej att man gör så pass bra ifrån sig fast man inte är host. Så jag kan inte säga den här matchen att ah, ja, jag var host och därför hade jag fördel i alla fighter. Jag hade bra uppkoppling men jag var inte host, så ja. Känns ju ännu godare då. Och igen då, håller mig i den här delen av kartan hela tiden. Och jag känner inte dugg med dugg skyldig för det här och liksom att jag på något sätt campar eller gör något lågt. Utan det är så här man spelar spelet helt enkelt. Det är så effektivt jag personligen kan spela. Det finns säkert många där ute som kan spela ännu mer effektivt. Sitt campa om ni behöver, rusha runt om ni behöver. Försöker att leva upp till någon slags image, det är inte min grej alls. Utan nu vann jag matchen. Skitnice, nice jämn match där med han Chaos Storm. Tack så mycket, GG. Och ni får det så gött såklart allihopa. Hejdå.